Det har hänt mycket nytt i Windows Server 2012 som din organisation kan dra nytta av. I den här filmen tittar vi på hur man gör en grundläggande installation av Windows Server 2012. Mitt namn är Johan Persson, jag jobbar som konsult på Truesec. Till skillnad från filmen där vi installerade Windows 8 och Office 2013 så tänkte jag i det här fallet göra den lite mer manuella approachen så att ni ska få en möjlighet att se vilka valmöjligheter vi har när vi installerar Windows Server 2012. Eh, vi börjar med att ange språk och tangentbord och eh, lite sådana grejer. Och sen kommer vi då få möjlighet att välja vilken version av Windows vi ska ha. Och till skillnad från Windows Server 2008 R2 så är det här valet inte helt definitivt, det vill säga väljer vi en Core Edition så kan vi uppgradera den till en standard och väljer vi en standard så kan vi välja plocka bort GUIT och helt enkelt få tillbaks den till en Core Edition. Själva installationen här har jag valt att krympa ner till ett förhoppningsvis till ett minimum därför att det tar onödigt lång tid och vi kommer inte behöva sitta och titta på det. Och efter själva installationen så tänkte jag att vi skulle kika lite på hur Server Manager ser ut <coughs> i server 2012. Vi kommer även att kika lite på hur själva konfigurationen och dashboarden ser ut och fungerar och hur man slutligen hur man plockar bort det grafiska gränssnittet så att man får en Server Core-maskin i efterhand. Den totala installationstiden för min installation i det här fallet blev ungefär nio minuter någonting. Och då ska man ta i beaktande att jag kör på en vanlig laptop med Windows 8. Jag kör Hyper-V-botten och jag har inte världens, det är inte världens snabbaste maskin vi pratar om så att nio minuter tycker jag är rätt okej okay ändå. Det är så pass illa så att när vi installerar den på fysiska servrar så är det nästan i vissa fall så att omstartstiden för till exempel bladservrar och liknande är längre än vad själva installationstiden av Windows är. Så jag tycker att det blir rätt hyfsat. Det den gör i praktiken är ju att den tar en, en färdig VIM-image som ligger på DVDn och så bara applyar den den på disken och ser till att, att att allting är på plats. Under själva installationen så kommer maskinen starta om en gång och när vi väl kommer upp efter det så får jag ange ett lösenord, ett lokalt administratörslösenord, så att vi kan logga in. Det första vi ser när vi loggar in på en server 2012 är server manager och i 2008 så har i alla fall jag varit så att det är lite då det första jag har stängt av. Jag har valt att stänga av eh, eh, Server Manager för att jag tycker att vissa saker kan man inte göra i Server Manager. Vissa saker kan man göra till hälften i Server Manager så det blir väldigt frustrerande vad, vad man kan göra och vad man inte kan göra. I Windows Server 2012 istället så är ju då Server Manager lite av hubben för allt det man kan göra. Eh, vi har lite bra översikt över vad, hur våra servrar mår. I det här fallet då ser vi att min server har fyra stycken tjänster som inte är startade. Anledningen till att de inte är startade är att de är satta som eh, delayed start. Men under tiden de inte är startade så kommer jag se i dashboarden direkt att de inte är startade och jag får upp en röd eh, notifiering direkt. Och när jag då går in och fixar till det här som ni ser så kommer jag direkt att få grönt överallt. I det här gränssnittet kan jag lägga till flera servrar så jag kan alltså se hur mina andra servrar mår från ett och samma gränssnitt. så Det gör ju det mycket mycket enklare helt plötsligt att kunna se vad som gäller. För att gå vidare i Server Manager så har vi menyn Manage. Där kan vi välja att lägga till Roller och Features ta bort Roller och Features lägga till flera servrar som skapar logiska servergrupper. Logiska servergrupper kan vi då använda för att gruppera servrar som jag till exempel administrerar. I guiden för att lägga och tillåta bort roller så har vi då eh, möjligheten att dels eh, lägga till roller på den in, egna maskinen. Jag kan välja att lägga till roller på andra maskiner. Jag kan även lägga, välja att lägga till roller på virtuella diskar direkt. Så jag behöver inte ens ha en startad maskin där jag kan lägga på en roll. Man har konsoliderat guiden så att roller och features numera ligger under samma guide. Det betyder att jag behöver inte längre veta om det är en roll eller en feature jag ska installera. Under verktygsmenyn uppe till höger så har vi en samling av alla de här MMC-konsolerna som fanns under Administrative Tools innan. De hamnar här. Så efterhand som jag lägger till verktygen i servern så kommer jag kunna se dem här. Under Local Server så har jag lite allmän information om min maskin. Jag ser vilken, vad den heter. Jag ser vilken eh, domän workgroup den ingår in i. Jag ser hur IP-adresserna är konfigurerade, om NIC-teamen är enablat, eh, om Internet Explorer och Enhanced Security är påslaget, om Windows Update är konfigurerat och ja, lite allt möjligt sådär smått och gott. Och som ni ser så är alla de här blåa länkarna klickbara, så här kan man även gå in direkt att och konfigurera om det som man vill ändra på. Under All Servers så får jag upp alla servrar som jag har lagt till. I mitt fall så har jag bara en, för jag har inte ens skapat en domän längre. Men här kan jag även se lite information. så Till exempel kan jag välja att slå på performance counters på alla mina servrar, vilket gör att då får jag upp den informationen i den här guiden. Här kan jag även få information från Best Practices Analyzer. Jag kan se vilka tjänster som är igång och vilka event som har hamnat i Event Viewern. Jag kan även ha koll på vilka roller och features som är installerade på just den här maskinen. Och, och sådär. Om vi nu vill gå in och konfigurera min server. I det här fallet vill vi ju sätta ett namn på den. Så då klickar vi på namnet helt enkelt och så talar vi om att, att den här maskinen ska se dc För vi tänkte bygga en domän i nästa film. Så då behöver vi en DC. Precis som vanligt så när man har gjort den till en DC eller bytt namn på den så kommer man att behöva starta om den. Och jag har komprimerat själva omstarten till ett absolut minimum så att vi slipper sitta och glo på det i onödan. När vi sen kommer in i maskinen igen så går vi tillbaks till server manager. Jag tänkte nu vi skulle titta lite på hur man gör för att plocka bort det grafiska gränssnittet, alltså göra om den till en Core-server. Det gör man som vanligt som vi visade innan genom att gå in på manage, välja remove roles and features. Vi bläddrar oss fram till features eftersom GUI är en feature i servern och under features så hittar vi den eh, liggandes under eh, någonting som heter user interfaces and infrastructure och eh, server graphical shell. Server graphical shell är alltså <coughs> själva eh, utforskaren. Eh, det man har fått nu nämligen är att man har fått ett, ett lite intressant mellanting. Vi har alltså fått dels en GUI server. Dels en corse men sen har vi fått en server med ett Minimum GUI. Och Minimum GUI i det här fallet är eh, möjligheten att kunna köra MMC-konsoler, C-server se manager, och, men, men inte så mycket mer. Eh, som ni ser här nu så när jag valde Remove Rolls and features så kan jag alltså stänga den guiden innan den är färdig. Och själva notifieringen för hur det går för den ser vi uppe i flaggan på höger sida där som står en liten etta. Och där kan jag även hoppa tillbaks till den här. Och nu ser vi att det blir en gul liten trekant. Och det betyder att, att allting är färdigt, men det krävs någon typ av konfiguration. Så i det här fallet så, det den säger är att vi har en pendling restart därför att den behöver plocka bort det grafiska gränssnittet. Och den omstarten kör vi nu och sen när vi loggar in så kommer vi se att eh, då har den plockat bort utforskaren, alltså Explorer. Den har plockat bort Internet Explorer. Det betyder att vi har inte eh, det här klassiska grafiska Windows-gränssnittet. Som ni ser så kommer det bara upp en dos prompt och server manager. Så det vi har är som jag sa innan server manager, eh, mmc-konsolerna och liknande. Eh, vilket gör att vi kan konfigurera allt som behöver konfigureras. Men vi har inte en massa onödig attackyta på servern som gör att, att vi behöver patcha den i onödan och liknande. Det var det om eh, grundinstallationen av Windows Server 2012. Eh, när vi kommer tillbaka i nästa film så tänkte jag att vi skulle titta lite mer på att göra en grundkonfiguration av eh, Windows Server 2012. Vi kommer att sätta upp en domänkontrollant. Vi kommer att sätta upp storage spaces. Vi kommer att ja, sätta upp en andra DC. Sätta upp docp redundans och liknande så att kom gärna tillbaka och titta på film nummer fyra.